Vad är det bästa med att ha lärt känna Karin? Förutom att de bjuder på fika ibland. Ja, men vi får väl göra någonting nytt som vi inte brukar göra ofta. Till exempel, vi brukar liksom inte åka skidor ofta när vi är med mina föräldrar. Och då när vi går sover över, då får vi liksom, vi går ut på äventyr liksom. Vi gör nya saker och... Vad tycker du, Sega, är det bästa med att ha lärt känna Karin? Först när jag träffade dem, jag tänker, jag fick nästan precis som min familj. Jag saknade mycket min familj när de bor i mitt land. Men nu nästan jag fick lik dem, min familj, Trippe och Karin. Jag gillar dem. Först sa jag nej, för jag jobbar ju så mycket med många människor, så jag tänkte det blir för mycket och jag ska liksom vara där också. Och så kom Kristina och frågade mig en gång till och sa, men ska du inte komma på en speed dating på integrationsservice på den 25 maj? Därför det finns en mamma där som har två barn som gärna vill ha någon som hon kan bli vän med. Så jag pratar med min man Trygve och så säger han, ja absolut, vi går dit och tittar vad som händer. Och så kommer helt plötsligt en liten knatt Jonas med nappflaskan och går fram till Trygve och sätter handen på hans knä och stannar där. Direkt. Han valde. Och då så sa vi bara, det är det här vi ska göra.